Det var en gång en liten svampby. Där var det dags att fira den traditionella höstfesten. Det var någonting som alla svampar sett fram emot, och med borgmästaren Karl Johan i spetsen förbereddes festen. Men mormor Murkla var orolig. Någonting var inte som det skulle. Hade det gamla grälet med flugsvamparna blossat upp igen? Lisa Stensopp och Knut Kantarell skickades iväg på en lång och äventyrlig resa för att ta reda på vad som hänt deras vän Peter Riska. Med sig hade de tre magiska ting som skulle hjälpa om fara hotade. Skulle de fungera? På sin långa färd genom skog och mark, över forsar och kärr, mötte de många faror, men också många hjälpsamma svampar.